Ja, då fortsätter vi här pratet med forwarden Oskar Holm. Oskar, 5-3 mot Lindlöven och andra raka segern mot dem. Det är härligt inför allettan att ha med sig där mot dem. Ja, det är väl superskönt, speciellt när vi har de första dubbelmötet då, det är mellan dagarna. Och sen har vi fortfarande häng på serievinsten här under Malung. Spöar Mariestad uppe där i Malung. Ja, om vi tar dagens match där då, 5-3 efter att ha legat under 0-2 tidigt. Stark vändning från er sida. Ja, men absolut. Det var en liten kalldusch där i början, men offensiva spelet idag är ju riktigt bra, är vi överens om. Defensiven, vi hittar bra lösningar förutom där i början, men det väckte oss på ett bra sätt. Sen ja, var det rätt lugnt ändå. De hade lite uppstickare, de har ju några skickliga spelare, men vi löser det bra. En bra insats över 60, ja nästan 60 minuter om vi tar bort första 10, tycker jag. Du har ju fått vara med här ett tag i mycket skadefrånvaro och avstängning och lite grann så där. Tror du uppe i en 11-12 match någonting. Hur har det varit då att komma upp och spela A-laget? Jo, men det är ju superkul. Det gick väl riktigt bra där innan. Jag åkte på en hjärnskakning här mot Köping hemma, så var jag borta i någon vecka, men börjar väl komma in i det mer nu igen. Ja, flåset har varit lite jobbigt, men man kommer ju tillbaks. Det får ta sin tid. Ja, det var många i försäsongen som berömde dig. Du har ju haft någon, visat upp någon läckig straff och sådär. Och fick ju även göra ditt första A-lagsmål här för inte så många matcher sedan. Hur var det att få stänga dit den i seriesammanhang? Ja, det var väl en lättnad efter många missade lägen, så äntligen fick jag sätta dit den. Får vi hoppas på att det gav in någon till det, lite catch-up-effekt. Ni har ju varit rätt så många juniorer som har fått chansen nu. Ni har spelat både med kort om folk och ni har spelat med 4-5 år. Hur har det varit för er att komma upp från J20, så pass många som ni ändå har varit och spelat här i A-laget? Nej, men jag tycker det har funkat riktigt bra. Alla har gjort det riktigt bra som har fått med, och de lite mer rutinerade grabbarna har ju välkomnat på ett riktigt bra vis och visa vägen, både genom att välkomna en i omklädningsrummet fram till att visa hur det ska gå till på isen. Så nej, jag tycker det har gått riktigt bra, och en stor eloge till de äldre gubbarna som löser det där. Ja, sen så är det lite uppehåll efter Forshaga på onsdagen i den sista matchen, och sen är det dags för allettan. Det blir första allettan för dig, och det blir ju en betydligt tuffa matcher nästan varenda omgång. Det finns inte kanske de här slagpåsarna som vissa matcher kan ha varit där man bara ska gå ut och vinna. Känslan för det? Nej, det är bara kul. Det är bara roligt. Vissa matcher känns det som man nästan bara spelar av och spelar av, men 3 poäng är ju det som gäller, och får man 3 poäng måste man vara nöjd vilket lag man än möter. Och självklart blir det superroligt om det blir lite bättre fighter nu och få åka upp och möta Boden, och de där riktigt tuffa roliga matcher vad jag har hört brukar smälla och ha sig lite, så det är vi superberedda på. Och då ska vi väl försöka locka hit lite mer folk också när det börjar heta till ordentligt. Ja, men det tror jag inte är något problem nu. Om mellandagsmatcher då borde det kunna dyka upp lite folk, tycker man. Och sen om vi gör, får vi hoppas på att vi gör en riktigt bra prestation då, så vi kan locka lite mer folk. Det handlar om det också. Vi måste ju spela bra om det. Folk ska vilja komma hit, så det ska vi lösa. Då får vi gratulera stort till dagens seger och lycka till på onsdag i avslutningen. Ja, tack så mycket.